Hedda och Viktor hade aldrig testat graffiti förr. På fredagen tävlade de i Graffiti Battle i Stadsparken i Lund i konkurrens med etablerade graffitiartister. Hedda hade först inte tänkt ställa upp, men ändrade sig. Det var ganska svårt. Är du nöjd med det verk? Nej, jag vet inte. Jag har aldrig gjort det här, så jag vet inte. Är du nöjd, Viktor? Ganska, för jag har aldrig gjort det här förut, så det är väldigt nytt. Det här är Sommarjam i Lund som vi kör igång idag. Som är ett hiphop-arrangemang. Alla fyra elementen som kommer med. Där vi då har både graffiti-battle och vi har uppträdanden och vi har dans. Och sen DJ som står och spelar under hela dagen också. Är det här något helt nytt? Ja, det är en satsning kan man säga. Som vi tillsammans med ABF och Hemgården kör en hiphop-satsning just nu. För vi vet att intresset, Lund har alltid varit en hiphop-stad. Men det har dalat ner lite nu och nu har det börjat komma igång igen och då vill vi vara där liksom och pusha på. Förutom graffititävling bjöds det på streetdance och artistuppträden här med J. Da Philosopher. Fett att ni är här. Det är ändå mycket folk. Tack så mycket, tack.